hemma hos Marita och Lars Ole. Det här på Biskopsholmen. Och ska titta lite på deras trädgård. Vi är ju inne i sista helveckan i september. Så nu undrar jag det här, vilken årstid tycker ni att ni har nu er fina trädgård? Vem är det som vill svara på det? Är det Marita? Nåja, vi har nog höst. För att nästa är ju nog vinter. Det finns ingenting mellan nu. Det finns ingenting här emellan nu. Utan då den här blomningen är över eller om det kommer frost så då är det vinter sen. Lars Ole, var det som säger något det är höst idag? Ja, det här mesta har ju blommat över egentligen. Och det här de börjar ställa sig till vinterlivet. Bladen börjar falla, man ser på björkarna till exempel, bladen faller nu och likadant i trädgården. Det är mycket blommor som det här bladen faller av och det här förstörs av sig. Så nu väntar det vinter. Vad tycker ni den här sommaren har varit? 2013? Fruktansvärt torr. Något annat? Alltså den har ju varit varm också. Jag tänkte ju. Det har det varit. Vad är det som växer här bredvid stenen och då så det på höstkanten och som blommar? Fuchsiorna, som ju är satt lite på pedestalet för att det syns. Men sen har vi här någonting som inte man hittar i alla trädgårdar. Och här är den här. Är en perenn krass, en eldkrasse. Som vi har lyckats få till nästan invadera vår trädgård. Han ska inte alls vara här vid här, men jag vet inte han om. Och är väldigt, väldigt speciell. Mm. Och går vi lite till höger? No, där, samma sak. Ja, där har vi ju samma sak, men bakom där finns ju några stora blad. Som också är en växt som inte finns överallt. Det är ett paraplyblad. Så det är väldigt oregelbundna blad där bakom. Så att, man kan väl säga så att ett av våra kännetecken så är änglatrumpeter. Vi har i många, många år sysslat med att driva upp änglatrumpeter. Och här ser vi nu då ett exempel på, ett riktigt praktexempel som är jättestor. Och är en gul änglatrumpet. Och han har blommat jättelänge redan och är fortfarande fräsch och fin. Men kommer frost in och så måste vi rädda in någonstans, han är ju så stor, så det blir att offra alla blommor och såg ner. Thank you.
Ja, här har vi en av de senare blommande klimatisa som är håller på någon vecka eller så. Det är också mycket vacker och det är egentligen två här, den är ljusare blå också där. Så att den här kommer att blomma ända tills frosten tar den. Den här är nu 6-7 år kanske gammal den här. Man ska ju inte förvänta sig att klimatisen ska vara fullväxt efter ett år. Det tar nog minst 3 år innan den blir fullväxt eller något sån här i full blom, i full storlek. Så att ju längre äldre den blir och det har möjlighet att växa till så blir det bara större och större. Annan fuchsia som är mycket ljusare och den här är också uppstammad och väldigt vacker, i mitt tycke åtminstone. Den här heter Annabelle. I trädgården så är det ju inte bara blommorna som har värde, utan vi tycker också att vackra blad fyller sin plats. Och här ser vi ju tydliga exempel på det. Ja, här har vi då en vacker vit klematis och det här är då Valgedam. Och vita blommor är alltid tacksamt på hösten då det ofta börjar bli lite mörkt i trädgården, så lyser ju de här vita blommorna upp. Nå, den här växten då som har så här konstiga mörklila bär, så är också en perenn, heter kermesbär och har blommat med vita små stjärnformiga blommor i ax. Och nu så här sent på hösten så blir de här bären då alldeles mörkvinröda, nästan svarta. Och ett nytt fenomen i år som vi har upptäckt så är att fåglarna äter dem. Det har inte vi tidigare sett. Och det är egentligen nog giftiga, inte så där hemskt svårt giftiga, men att man ska inte äta dem. Nå, här har vi då ännu ett exempel på en fint blommande klematis. Det är en som heter Venosa violace. Och den här tillhör då våra favoriter. Sen har vi några dahlior, inte många. För jag tycker att det är ganska arbetsamma. De ska vinterförvaras och de tar ganska stor plats i rabatterna sommartid, så i år så har de fått stå i kröka. Vi har inte alls grävt ner dem i jorden, inte att man kan nog göra så också, men fordrar ganska mycket vatten. Ganska mycket jobb då man har dem i krökor. Den här rosa blomman som jag har här så är en silvrig höstanemon. Och ligger väl på gränsen för sin härdighet. Och det har vi märkt på så vis att det här är enda stället i trädgården vi får han att trivas på. Han sätter barn runt omkring, han vandrar lite den här. Men vi försöker flytta de här barnen någonstans så lyckas de inte överleva. Men längre söderut där han är fullt härdig så kan han bli ett riktigt ogräs på grund av den här sin förmåga att vandra
Och han har ganska djupgående rötter och så folk brukar säga, usch, har ni den här? Om man kommer söderifrån, kommer man norrifrån, säger man, men åh, har du den här som är så fin? Vi har klimatisar lite överallt. Här är ju en som är jättefin. En lite annorlunda som har två färger. Vi är lite osäkra på om den här är riktigt härdig. Vi har hittills haft den i krukan, men nu är den här planterad i marken och vi ska göra ett försök att se om man övervintrar. Så vill jag tacka för pratstunden. Och kanske vi får det här återkomma småningom. Eventuellt om det är någonting ännu på hösten. Och det ser ut att snön faller, vi får se. Men åtminstone nästa sommar, om det passar. Ja, vi är hjärtligt välkomna. Åtminstone nästa sommar. Ja, alltså det börjar ju blomma ganska tidigt här. Så att först är det lökväxten och så fortgår det hela sommaren. Det byter ju skepnad hela tiden här. Så. Det skulle vara intressant och säkert att titta på. När tror ni första blommorna kommer från lökarna? Nästan så fort snön smälter. Så vi brukar nog säga att redan slutet av april och framåt, så fort snön är bort så börjar det blomma. Och så blommar det ända tills snön kommer på nytt. Och vi har satsat ganska mycket på vårblomning nu för tiden, för det är ju då som man tycker är allra roligast. Arbetet återstår ännu i höst för er. Och det är mycket krukor som ska in här och fuxorna ska klippas ner och änglatrumpeterna klippas ner. Och sen när det fryser på ska det gödsel spridas här och finns hela tiden.